Okej, jag har rört mig vidare här i det folkhav som har uppstått när tydligen alla har lämnat läktarna och tagit sig in här bakom. Och så sprang jag på två män här med en bricka med några muggar. Kan inte ni bara berätta vilka ni är och vad 17 är här för någonting? Ja, jag heter Per Styregård och är mat- och dryckeskribent. Och vi håller på med något som heter Science Dinner, som är ett samarbete mellan Open Lab och Open Café. Jag heter Johan Lundström och jag forskar på hur hjärnan processar lukter och smaker. Ah, jag anar att det här kommer leda någonstans. Vad är det vi har för någonting framför oss? Här har vi då en saft som vi har kryddat lite med chilipeppar. För att demonstrera då vikten av det här så kallade trigeminala systemet i matlagning. Utveckla det här. Det trigeminala systemet är det som reagerar på kryddor. Och det som verkligen fyller upp maträtter som kommer till lukt och smak. Så att man pratar om lukt, smak och det trigeminala sinnet. De ihop skapar maträttens buké. Men det trigeminala sinnet är något som många kockar inte har en aning om. De vet hur man använder det, men de vet inte varför man använder det. Okej, och vad ska vi göra med de här muggarna nu? Jag är ju spänd och förväntansfull. Vi ska ge en väldigt enkel demonstration hur viktig temperatur är när det kommer till att känna de här trigeminala signalerna. Så om du tar först den isbiten och har den i munnen, så du kyler ner munhålan så den blir lite kall. Nu aktiverar du en receptor som heter M8 som signalerar nu är det kallt i munnen. Och nu spottar du ut den och så tar du... Är det många som har gjort det här innan? Ja, det är en hel del. Samma isbit. Och så tar du lite av den där, tar en stor klunk, syrlar runt den i munnen och så överhuvudtaget sväljer det. Wow. Då ska du märka att det blir inte så jättestarkt i munnen, men i svalget. Ja, visst. Det är lite mer bedövat i munnen. Och det är här någonstans det händer grejer. Ja. Ja, just det. För nu signalerar kyla och värme. Det blir konflikt. Det blir mitt emellan. Om du tar nu istället den här, det är varmt. Och själv varför det blir varmt i svalget. Varför där har du inte kylt ner det? Om du tar nu värmer du upp munhålan. Om du tar nu den här kryddblandningen igen. Händer ingenting? Jo, vänta. Jo, det gör det visst. Då ska det rent redan bli mycket mer kryddstarkt. Det blir jämnare kryddstarkt. Mm. Det här är ju sjukt spännande. Vad kan man läsa mer om det här? Ja, tanken med det här som vi håller på med är att sammanföra bra matlagningskunskap med forskning kring måltiden i ett enkelt format för vanliga människor under en middag. Ah, där har vi det. Du, tack så jättemycket. Det här var ju grymt spännande test. Det är alltid kul att se liksom hur munnen reagerar på olika sätt. Och ja, det här måste vi kunna kanske ta och prata vidare lite mer om sen. Tack så jättemycket.